Det ser så jävla Mr. Bean. Förlåt, förlåt. Nej, det är förlåt. Mitt fel. Det är mitt fel, det är mitt fel. Jag önskar att jag inte fanns idag. Förlåt. Och käften med dig. Den nog förkopplande. Vill du göra intro till er? Ja, hej, hej och välkommen till ett helt nytt avsnitt på Whippets kanal. Idag är det GTA. Woho, nu kör vi, yeah. Hej gott folk och välkomna till ABC Constructions. Hej. Race. Det är bara ett varv idag till Polskis underbara glädje. Klient röst med 2 FPS. Och var du tvungen att trycka upp det där? Och kolla Whippet. Vad gör han? Jävlar. Woo! Jag försökte göra hans clean bakåtvolt, den blev semi-clean. Polskis, kör du med tangentbord där? Nej. Jävla figen. Ja, det är tydligt. Det gick ju bra. Ja, nu blir jag grodad av figen. Wow. Man vet sånt. Man bara vet sånt. Man vet men du klarar grodan. Det jävligt bra, du. Varför inte grodad? Ja, jag gjorde några varv faktiskt, figen. Men du klarade det sämre, skulle man kunna säga. Det skulle man kunna säga. Jag vet inte. Det var någonting som vi sa någon gång. Bara för att man men det finns ju sådana här grodor man trycker på i rumpan och sen ja, hoppar de... Ja, just det. Så var det nog därför. Just det. Grodad, ja. Jag har sådana hemma faktiskt. Nej. Jo. Varför då? Jag har faktiskt barn hemma. Oj, vad jag tappade FPS. Åh, nej. Absolut ingenting. Det var värre än vad det... Ja, det var, jag tror det skulle vara en sån twist and turn. Det såg värre ut än vad det var, om man säger så. Oh, ja. Som sköterskan så till Whippet. Whippet. Det var Whippet. Tänk om man är den som får... Alltså, om ni skulle få... Om ni skulle... få en sjukdom som ingen annan har och så ska den döpas efter så kommer den heta Whippets. Om jag får den sjukdomen jag kommer döpa den ändå till Whippets. Nej men sluta nu. Ligma kan man den heta åtminstone. Har vi kommit överens om. Jag orkar inte bråka längre för det spelar ingen roll vad jag gör. Jävlar. Fan vad på tiden. Ja, det kan du förstå. Det var på tiden! Nu är hårdhandskarna med. Fan, det var bara ett varv här också ju. Ja. Raff! Men va? Hur är du redan i kapp? Är det jag? Där kom göteborgskan. Vad gör du, Finga? Ja, men det är läget det! 20 checkpoints kvar. Hallå, är det... Nej, du kommer komma i kapp. Du gör en kapp i slutet av Warriden. Vilket jag inte fattar alltså. Och där kommer det FPS-drops. In i helvete. FPS-drops! Fuck! Jag lovar, det de som river huset utanför kommer komma in snart. Kan du vara lite tyst och försöka jobba? Han är helt sjukt! Han är immortal! Fast vi faktiskt sätter snor i halsen. Jag är på väg här! Du träffar stolpen! Ja. Du mötte Lassie. Är det hunden? Ja. Det är inte delfinen i alla fall. Har du gjort rav. Du fick mosen exakt! Rav. Exakt fick du mosen! Oh my god, Whippet, du måste erkänna, bror! Mycket av det här är spellivet, men nu är det fucking en ny nivå av Chris Whippet och tur. Det är en helt ny nivå här. Det är en helt ny nivå. Fuck off, jag hatar boosts. Varför har du parkerat där? Det är för ett parkeringshus. Ja. Åh. Ja, tredje bana. Duktion. Ja, nu fick jag inte den! Nej, det får du vara. Jag fick du fucking custom Emerus nu. Jag tog ju fucking Classic. Du tog Issy, gjorde du. Du tog Issy, säg som jävla, det. Jävlar, vad han går den. Jävla elbilhatan. Fan, jag hatar de här bilarna. Hatar de här bilarna. Gör du det? Ja, hatar kompakt. 5 varv också. What the fuck? Tror att det inte var 10 varv. Ja, det hade jag ju aldrig tagit. 3 kanske. Jävla driftar. Så in i helvete.
Jesus, I'm drifting. Drifting. Oh. Det är kul med lite variation. Ja. Det är kul ett varv eller så. På femte varvet så är det bara så här snark. Nej då. Nej då. Det blir kul. Ska du ta en stanna för dig? Peace! Började. Det låter jätteäckligt, Whippet. Sluta vara så vidrig. Det gör det faktiskt. Jag vet inte varför du ville skrika en sån sak. Det känns som bilen varvas så in i helvete ibland. Du som har fått din växel liksom. Lapp 3 till mig. Fan vad han gasar snett då. Kommer gasa på din dumma biljävel i min fucking skolåda. Fan vad dumt det här är, jävla skit. Det är du som sa att ni skulle ta den, eller vi. Nej, men jag blir förbannad över vlogs på allt i hela världen just nu. Du går ut på den här stackars lilla bil. Ja, men det här är lite skitbil alltså. Klipp det här jävligt hårt. Käft det. Fem varv. Ja, det är du på riktigt? Så du fucking ramma med din dumma jävel? Ska du ramma mig i det här spelet? Din dumma jävla grottmänniska. Hallå Vipit, det var inte igår. Nej, den här... Ja, har du, varit, du har den snabbaste bilen, Figge. Det går inte så bra nu. Nej, det tror jag inte han har faktiskt. Ja, inte det. Jag tror de är same då. Det här är typ elbil. Tak på. Ja, elbil är så inälvete starkt nu. Men varför... Är inte det där en Izzy då? Jo, men det är vanlig Izzy. Inte klassik. Lira så där och du tappar all fucking fart. Jag känner mig som jag är full. Jag pratar om mig själv. Och nej. Slipp i det här är ju inte bra alltså. Vill man är slippan. Ja. Arga slippan. Fan också. Är det jättemöjligt att GTA 6 skulle komma typ lagom nu? Så man kan gräva ner sig i det. Hade du gjort det då? 100%. Nej. 24 timmars stream. Go, go. Ja, allt laggar. Kom, jag fick en. Fan. Jag kommer komma sist. Kommer du? Jo. Nej, inte sist. Kom nu, Vipit. Jag försökte. Det är så jävla Mr. Bean. Ja, men jag dodgade ju en checkpoint för att jag skulle komma ikapp dig. Ah, fan också. Kör gott folk! Rum rum! Där, Transform Amber Axis. Åh, Transform Race, det är roligt. Det tycker jag är roligt, det kan vara jättekul. Så, nu har vi roligt. Det var en lång uppvärmning för att ha kul, men... Nu är vi här. Åh, gud. Who would have thought? Undrar hur länge folk kommer att ha kul just nu. Så ja. Och det här var det jävligaste då. Wee. Och nej, den sån. Wee. Fan, jag är fast mellan polskis bollar. Fan också. Ja. Oh. Fan. Fan vad dumt. Wee. Fan vad dumt. Åh jävlar, vad fan hände där, Figgen? Ja, jag springer. Nej. Batman! Jävla mot jag fick. Jävla mot jag fick där. Jävlar mot jag fick där. Fan. Här kommer lilla Whippet. Ja. Jag såg bara Figgen. Nej, inte flygplan. Jag älskade ost efter dem. Och så älskar jag hon. Hon. Inte ens vad hon heter. Bianca. Kan du heta den? Hette hon Bianca? Musen Bianca. Vår kär henne. Alltså, klipp det här jävligt hårt. Fan, vad körde ni alltså.
Biljävla, flytta på er från mitt inventory. Tabbe, det gick ju hur snabbt som helst för fan. Ska fingen gå vinna här? Nej, det tror jag inte. Du är snart i kapp. Kommer med din stora plog bakom mig. Hur långt var det då? Ingen aning. Det är i alla fall två varv. Rav. Jag sitter fast. Halskig ditt svin! Vad var det där bra för? Ja, jag vet inte vad det här var bra för. Och det kom fan... Jävlar, han flyger. Jävlar. Ja, det går inget bra för mig idag. Det är inte det. Tackar. Det är en sån dålig dag. Klippte jävligt kort. Seriöst. Klippte jävligt kort. Chilla. Vi har en helt varm på oss kvar. Figgen är exakt lika långt ifrån mig som jag var innan. Ja, det är över. Fan också att jag tappade mig på det sättet. Så jävla dumt. Så dumt va? Ja, oj. Jag dog så där, seriöst. Ingen fara, det är ett helt varv kvar. Det spelar ingen roll om det är ett varv kvar, din fucking genius. Ja. Figgen ligger 7 sekunder för. Det är bara lugnt och balanserat. Inga problem. Lugnt och balanserat. Då kör vi lugnt och balanserat. Lugnt och balanserat här. Ja, där flyger ni. Nej, fick jag flyga. Jag flyger nu. Bra jävla nära backen där. Figgen? Ja? Jag kommer. Gör det. Kommer nu. Kom, Vipit. Jag kommer. Jag är snart där. Ooh. Jag missar en checkpoint. Jag får backa. Jag missar en checkpoint. Jag får backa. Helvete var jag... Där gick den. Du goofar så att säga. Ja. Ja, Figgen, du kan bara ta det lugnt och behärskat. Ja, Figgen kom vinna här, så det är... Yep. Fan också att jag missar checkpointen där. Vilken var du missade då? Flawless victory! Ja, det var någon där bak. Är det okej? Någon där bak. Nu vann vi alla igen varsin i den här videon. Tom upp för Figgen vinst! Woohoo! Ja, jag tror det. Säg inte så fingret, för det blir så jävla få tummar när du säger så. Ja, men han vinner ju aldrig, så jag får ju aldrig några tummar. En den här videon. En tumma.